Missa inte Tomas egna tröja på pandai.se. Hallå där, läge med dig. Det är jag som är Tomas. Jag ville bara att du skulle träffa min kompis här. Orvar heter han, okej? Säg hej Orvar. Ja, ser du vad snäll han är. Han är jättesnäll Orvar. Han står här bredvid mig varje dag och brukar lysa upp min framtid som inte ser så ljus ut. För jag står om dagarna och gräver efter sand som inte gör i dagarna. För vi är inne i Sandcastle Simulator. Och jag och Orvar, just det, jag är ledsen. Men du måste ställa dig bredvid här nu, hör du det eller? Så Orvar och jag ska ha piratskepp! What? Skojar du med mig? Vi måste springa dit mina vänner. Vad kan finnas här i? Kan det finnas skatter? Kan det finnas massa mögel? Vad vet jag? Oh, vänta nu, jag kan skjuta. Jag får skjuta. Wow, jag skjuter mot det egna sandslott. Det är inte särskilt smart mina vänner, men jag vill göra det ändå. Oh my god, jag skämt inte egna sandslott. Det är korkat. Men vänta en sekund nu, varför skulle jag vilja göra det här? Och det är så mycket som händer här. Ser ni de här ballongerna som åker upp i luften? Vad kan man hitta där? Kanske man kan hitta skatter eller mögel. Ah, just det, det har jag sagt. Jarl, Tomu är den stora piraten. Och nu ska du få smaka på en kanonkula som heter duga. 1, 2, 7. Oh, rätt i skallen! Okej, mina vänner, då gör vi oss redo för att avfyra ett rackabajsarskott rakt upp i sandslottets yttre atmosfär. Boom! Just det! Och boom! Kolla, skjuter han igen! What? Du skjuter på dem, mina vänner! Farväl, piratskeppet! Vi har viktigare saker att göra än att stå och larva sig på piratskepp. Vi ska fylla på vårt sandslott här så det blir större och starkare och mer magnifikt. För det här spelet går nämligen ut på att man ska samla ihop sand som man hittar lite här och där. Till exempel här. Här, och här, här, kanske här, och ibland här. Ofta ligger det här. Så om du förstår mina vänner så ska vi fylla på med sand, okej? Okay? Oh, här var det jättemycket ju. Boom, boom, nice! Jag spelade faktiskt det här spelet för typ 2-3 år sedan tror jag. Och sen dess har jag varit inloggad. Så det är lite kul att se att... Det har inte ändrats ett dugg i det här spelet. Wow! Okej. Det här minns inte jag. Jo, det minns jag visst. Det är en vulkan som bryter ut. Jajamän, vulkanen är cool. Jag springer här och jag hoppas inte jag dog. För jag ska upp på vulkanens stora topp. Och där så hoppar vi hopp. Varför hoppar jag så högt? Jag vet inte. Kolla, jag är cool och ball. Det är inte du. Yeah. Wow, okej, det där var nice. Okej, jag vill ett högsta tiers ägg. Hallå, jag vill ha ett. Hur mycket kostar det? 49 000 i skal. Och bangli, bungli, bungli, bam. Då har vi det bästa pettet i hela spelet. Eller ja, vi har inte fått det, men vi måste öppna den här. Sådär, okej, kom igen nu Tomme. Vi får en common. Jag fick en common på 700 kronor. Okej, synd samma. Jag antar att den ändå är ganska bra jämfört med dem jag har. Alltså, no offense mot er två grabbar, men ni är ganska patetiskt dåliga om jag får säga det själv. Oh, vänta, jag kan ha 3 pets. Okej, då får alla vara kvar fortfarande. Tjenare Griffin! Är det du som är Peter Griffin, eller? alltså, våra slott är ganska stort ändå. Våra sandslott är jag kollade på fel. Det här var vårt sandslott. Okej, nu skjuter någon som skjuter på mig. Skojar du med mig? Det är en galna där borta. Det kan vara folk som får den skallen här. Så där skulle jag aldrig göra. 360. Oh, det ligger pengar upp också. Bam, okej. Okay. Då tar vi säljer allting så borde vi komma upp till nästa level nu. Wow, skör med mig. Vänta nu, kolla. Det står att jag inte kan fylla på dem mer. Vi hoppar upp i toppen på mitt sandslott, mina vänner. Wow, just det. Man kan öppna upp skatten här också. Nice doodle. Boom, parkour master. Yeah, bam. 360. Woo. Ha, mo, ne, ha, mo, ma, ma, na, ne, lo, le. Boom. Oh. Säg god dag, mina vänner. Det här är min kompis. Det här är min kompis. Stora kistan. Och jag är mäktigast på hela servern. Jajamän, eller ja, det är jag inte, men jag kan alltid låtsas. Oh, titta, där är piratskepp. Hallå där, tjena, läget med er. Ah, de skjuter efter oss, hoppa. Så om jag har förstått nu så kan inte vi uppgradera mer, utan vi måste rebirtha redan. Okej, okay, coolt, antar jag. Boom, vi rebirthar. Oh, nice. Okej, då börjar vi om igen. Okej, då fyller vi på här med lite sand igen då. Oh, vänta nu. Okej, det fortsätter ändå. Coolt. Vänta, va? Jag måste rebirtha igen. Jag fattar ingenting just nu. Okej, nice. Boom, bam, bing, bom. Jag måste ändå säga det. Någonting de har gjort väldigt bra med det här spelet. Wow, okej. Det är inte att det kommer vulkan klot mot mig lite då och då, utan det är att de har gjort så här ganska spännande. Det är väldigt spännande ö tycker jag. Det händer massa grejer. Det är små krabbor som hoppar och så vidare. Boom, boom, bam. Wall jump. Poof. Blir man ofad om man hoppar i här? What? Man blir inte det. Coolt ändå. Wow, vi är ute och äventyrar på den här piraten, mina vänner. För det känns verkligen som en piratö. Kolla, det ligger gamla sådana här kanonbrakabajsare där också. Och det är massa pengar som ligger här också. Wow, det ligger jättemycket pengar här borta. De vill jag ha. Woo. Boom. Åh, kolla!
De där tog skjuter mot varandra. Jag visste inte att det var en kanon där borta som funkade. Wow, vilken fight. Välkommen till Piratskepps-VM. Idag kan vi se en tydlig fight mellan nordvästra Tyskland mot Svealand. Svealand attackerar, han skjuter. Och nordvästra Tyskland hoppar ner. Han överger hela den här bunkern. Vad är det som händer, mina vänner? Jag hoppar ner, jag ska ta över den här bunkern. Jag måste visa hur skåpet ska stå. Vart du ska stå, ska du stå i hallen eller ska du stå någon annanstans? Jag vet inte hur jag kommer upp här. Räcker på någon här, okej. Kanske hoppar man upp här. Hallå, hur kommer man upp här? Ah! Okej, då tar vi och säljer lite till. Det tycker jag låter bra. Yes. Okej, så en rebirth är alltså en våning. Okej, verkar det som i alla fall. Eller? Jag är lite osäker om jag ska vara ärlig. Du skulle bara våga skjuta på mitt stora fina sandslott. Om du gör det så kommer jag berätta för min kompis Hubert. Albert. Orvar, just det. Förlåt Orvar för att jag kommer ihåg ditt namn. Jag förstår att du är arg. Jag förstår att du är arg i släkten där. Tack Orvar. Nej! Det ser ut som att det är någon som har drömt där borta. Tomen ska rädda dig! Nej, det här är inte bra mina vänner. Vi måste skynda oss, vi måste verkligen skynda oss mina vänner. Okej, vi ska rädda dig. Vi ska rädda en planka. Det var planka som låg här. Jag heter Tomu och jag brukar leta efter lite sand om dagarna. Yes, precis. Okej, vi teleporterar oss hem hos mina vänner. Boom. Och så fyller vi på vårt sandslott igen. Boom. Nu är vulkanen igång igen. Jag hatar vulkaner. Men vänta nu, jag vill kolla vad det där är för den. Kolla, man kan ju vara där uppe i himlen. Vänta, what? Vänta, det är en svamp här. Nice. Power jump. Kan jag hoppa upp dit då? Nej. Kom igen nu. Jag vill upp i... Där kommer de. Kolla. Kan jag hoppa upp till den där? Det kan jag. Vänta, vi provar den. Boom. Nej, jag vill upp dit. Nej, den är för högt upp. Rackars bananer. Nej, kom tillbaka. Okej, här borta har vi den. Ni skyndar dig, Tommy. Det här är viktigt, vi måste hinna till den där. Jag vill åka upp till övervåningen där. Skynda. Åk inte upp än. Åk inte utan mig, vännen. Och Tommy ska. Nej, min powerjump försvann. Nej, jag är så nära på att hoppa upp till den. Det får bli vårt nästa uppdrag nu. Tommy ska hitta lite svampa. Wow, där har vi den. Spring, Tommy. Där har vi en blå svamp. Så om 30 sekunder ska vi kunna hoppa upp. Vi har 30 sekunder på oss nu att hoppa upp i den där. Vi ska se nu. Kom igen nu. Upp, boom. What? Vänta nu, det där är lurendrejeri. Man ramlar igenom den. Kolla. What? Vänta, hallå. Jag vill upp. Är det jag som är puckad eller? Eller hur tar man sig upp dit? Jag vet, jag kan hoppa upp här annars. Okej, vi ska samla på oss lite mer damm. Sand heter det. Såja, exakt. Alexandra, det här är faktiskt mitt sandslott. Spring härifrån. Annars kommer mina fula pets äta upp dig. Hör du det? Nej! Kom tillbaks, mina pets ska äta upp dig. De ska äta upp alla som finns här. Ni hänger inte riktigt med va, för jag är så snabb. Så både jag och Orvar vill säga tack så jättemycket. Jag står just nu och duschar. För att man har fått mycket sand innanför kalsongerna. Då måste man duscha av sig sanden. Och jag vill bara säga tack så jättemycket för att du kollar på min YouTube-video varje dag typ. Ni gör ju det, ni kollar på min varje dag. Så vi är kompisar som liksom vill hänga med varandra. Det där var för starkt. Jag vill bara säga det. Tusen tack för det mina vänner. Fortsätt alltid vara så härliga som ni är. För ni är helt underbara. Vi ses snart igen hörni. Nu ska jag gå och äta två bullar. Hejdå!